Ja, min sann. Nu är det andra tider. Och nu är ryggsäckarna stora och tunga att bära på. De är stora som hela kongressskrivbord. Och det kommer vi tillbaka till. Och nu min sann, mina vänner. Nu är det den 8 januari. Det är år 2021 och då minsann, Conny, då jävlar, då är det dags för fredagsmys. Ja, vad ska vi börja med? Kan vi börja med, har det syns till några brev på senare tid? Ja, det har det gjort, bland annat ett från Italien faktiskt. Vi går bland rätt in i det, Jaha, tycker jag. Ja. Mm. Och där är tjänst ju rätt upp och ner bara då inför någon åklagare, man förstår att... Jo då, det är en som har suttit på USAs ambassad och ändrat röster. Får man göra så? Nej, inte ens i Italien faktiskt. Men det är därför det finns så mycket sump i Vesuvio. Det är ingen slump. Nej, så är det. Så är det. Det har det varit rötet. Man kan väl bara lite kort konstatera att där har Eriksson varit i evigheter. Och när de fyllde 100 år där, då kom Italiens president upp till Sverige och hälsade på. Mm. Och tacka för närvaron helt enkelt. Ja. Mm. Ja, nej men så det var väl lite sådär eljest så här. Vi har ju sagt lite i omgångar under några år då, ett antal jävla många år att ja, det finns lite här och var den här typen av företagsamhet som de bedriver och ja, det är väl ungefär samma moraliska ställningstagande som återkommer i den saken eller i den delen så vi kan väl. Ja, vi kommer tillbaka till det här i alla fall. Så det är det, vi går ut och in i det här. Och nu är det inte så mycket diskussion kvar längre. Alltså nu är det inget hopp längre när vi ska hoppa i de här korstabuleringarna mellan de här olika perspektiven och röra oss längs tidsaxlarna. Och då behöver man liksom inte... Nu ser alla att det här sitter ihop. För när det gäller då det här eminenta företaget som haft hand om den här typen av verksamhet då, så är det naturligtvis kopplat till det militärindustriella komplexet. Och ja, jag vet inte om man ska lägga till i den delen, jag vet inte vad vi har. Ja, men det är ju BOI och det är Ericsson och det är... Ja. Det är det gamla vanliga helt enkelt. Ja, inget nytt under solen. Och ingen det är lite tydligare. Ja, man kan säga så här att eftersom Ericssons telekominfrastruktur ja, har funnits en stund i Italien och vi kan ju fundera då på tillsättningen av... Ja, till exempel vissa diktatorer då. Benito Mussolini till exempel, han tillsattes av en Volpi di Moserata som var bankir. Och ja, det här gänget körde som man körde. Den andra fina fascisten, eller diktatorn förresten, Francesco Franco. Han, ja, han fanns väl omnämnd också i någon vis text där för en riksdaler bank och så sätter vår regim en Franco. Så Carl Gerhard om den saken också. Och det var inga nyheter varken då eller nu, och vi kommer förresten tillbaka till Carl Gerhard senare i det här. Men då gäller en helt annan typ av frågor, det gäller hållhaksbusiness. Det är heller inga nyheter och vi la ju en rätt rejäl tid på det här med Haibö-affären och Keynes och det där. Ja. Ja, det är ju faktiskt fantastiskt hur det kan gå igen. Dan Eliasson. Kungen och private. Ja. Okej. Okay. Milton. Bert Milton. Ja, ja, visst. Så. Ja. Och, ja. Ja, 25:e tillägget. I USA, ja. Ja, ja kan man säga. Då tycker massa demokrater att nu är det dags att lyfta presidenten för han är otillräknelig helt enkelt. Man måste nästan undra lite grann här om det inte är lite grann så att det finns ja, folk på den sidan också som utger sig för att vara saker de inte är. För nu, ni ska få se senare här. Det blir så dumt det någonsin kunde bli och lite till faktiskt när man ser till Bidens utnämningar. Och ja, ja men vi kommer till det. Men hur som helst så tycker då att det här 25 amendment då, tillägget går ut på alltså att flytta på Trump från och, ja, så att säga sitt ämbete då
i förtid. Och det kan man ju tycka är lite märkligt så här när... Ja, det är ju inte långt kvar liksom. Eller? Nej, och Carl Bildt säger väldigt... att det här är väldigt farligt tid. Ja, jag vet inte vad han tänker på. Han kanske tänker på Gotland. Det vet man ju inte. Det är alltså där hemvärnet tränas av gröna baskrarna. Och det tänker man ju ur det perspektivet. Det är intressant på det viset att det är alltså en ganska dyrbar enhet, de här gröna baskrarna. Det är alltså, de kostar rätt mycket pengar i utbildning och såna här grejer. Och man kan väl säga så här, den krigsekonomiska aspekten, eller det krigsekonomiska perspektivet kanske man ska säga då. Det säger väl inte direkt att det är så jättebra krigsekonomi att utbilda hemvärnsbassar på Gotland med den typen av förband, om man säger som så då. De är ju rätt så resurstäta de här och är avsedda att verka långt in bakom fiendens linjer då. Och har då så att säga ganska komplexa uppgifter som handlar ofta om sabotage, fritagningar, ja, eliminering då av olika, ja, människor naturligtvis då, och sen eliminering av olika samhällsbärande funktioner. Det är så den typen av hantering som de här förbanden vanligtvis ägnar sig åt och som de har utbildat för hur mycket pengar som helst. Och nu är de på Gotland. Och nu är de på Gotland och utbildar hemvärnet alltså. Ja, och redan... Kina är fienden. Ja, naturligtvis. Men de är på Gotland. Ja, nej, men det här är faktiskt lite sådär nu. Det är lite eljest, man behöver inte hoppa så långt, det är bara att rida på skallen. Nu behöver vi inte ta de här stora stegen i sekvenserna. De är liksom överspelade nu. Och när då demokraterna tycker att det är lämpligt då att avsätta presidenten så här. Ja. Ungefär 10 dagar innan. Ja, då är det ju som det är. Ja, och då ropar de på Pence att han ska göra det. Ja, och han verkar ju inte så intresserad av att göra det. Nej, han verkar ju inte det faktiskt. Han tycker att det verkar vara en dålig idé. Mm. Och ja, nu ska jag inte ta upp alla diskussioner som jag och Conny har när vi träffas och på telefon och så där, för då blir ni sittande, det kan jag tala om för er. Då tar det tid. Då kommer det ta en hel del tid här. Men vi har ju diskuterat det fram och tillbaka med Mike Pence alltså. Och han är nog, han har hamnat snett alltså någonstans under resans gång, verkar det som. Och just nu gör han vad han ska, det är alldeles säkert faktiskt. Troligtvis. Det gör han noga. Mm. Och angående det här med en ny administration så får man ju tänka efter då det här att det sista Donald Trump måste göra är att rensa republikanerna eller det republikanska partiet från den djupa stat, eller djupa statselement då. Och ja, det får man väl anse är gjort då på ett eller annat vis nu då. Under resan fram till hit då så kan man väl säga att de här människorna som så har bedömts vara möjliga att kontrollera, om man då tittar på så att säga kommunikation mellan olika parter som är då grovt anknytna till djupa staten som Hillary Clinton och sådär med, så kan man ju säga då att man har ju redan från början tänkt sig då att Mike Pence ska så att säga ta över istället för Trump då, man tänkte försöka gå den vägen, men det gick ju inte så bra då. Och det här är naturligtvis någonting som Donald Trump har varit medveten om hela tiden. Det är ju liksom inga konstigheter med det. Det är inte så att man sätter igång såna här företag eller operationer på det viset om man inte har på fötterna så att man bedömer att man kan komma i mål alltså. Alltså det, är precis, det borde ju inte nej, vara så. Det är ju inte så naturligtvis. Det kan man inte nej. Tro bara. Det... Nej. Och sen har vi då det här med att som sagt den här dramaturgin då, den måste innehålla en strategi. Och man, en strategi den leder ju till mål, liksom till målsättningen. Det är liksom det som är själva syftet ju som man ska till. Och då tappar man inte den här slutbiten. Alltså de hade inte tänkt till klockan 11 och glömt tiden mellan 11 och 12. Så ser det inte ut alltså. Det är inte på så vis. Det fungerar inte så. Nej, de baxar inte hit och skjuter från höften nu. Liksom. Nej, men det, så är det absolut inte. Nej, så är det inte. Och ja, det blev ett långt undantagstillstånd i alla fall som till en konsekvens av den här lilla happeningen som ja, kom då. Och vi skrev lite näbbigt, eller jag skrev lite näbbigt då, att man kan lätt få intrycket av Antifas inbrytning koordinerades inifrån kammaren med avseende exakt på när den avträffade, eller inträffade då. Och den inträffade just som man så att säga läste upp bevisning angående det här valfusket. Och det var ju lite anmärkningsvärt, men det skulle komma att visa sig inte min, eller som, precis som alltid, inte vara den enda händelsen i det här
som var intressant. Och ja, vi har ju tagit upp det nu lite sådär ingressvis då i alla fall. Men Lindsey Graham höll ju ett tal, eller en förklarande tal till sitt ställningstagande genom det här. Och det var ju några saker som fastnade direkt tycker jag. Ja, ett var ju att han håller sig till lagen. Så är det. Han säger att han har begärt uppgifter då på valfusk men inte fått dem. Så han har inte fått det, vad ska han tro liksom? Men det var inte det som var mest intressant. Han är inte den som brukar överdriva sådär mycket tycker jag. Nej, han har juristbrosa så. Ja. Ändå nämnde han att de här som trängdes in i Capitol Hill, de hade ryggsäckar stora som hans skrivbord. Ja. Det är lite överdrivet. Det är lite överdrivet, kanske lite väl stor, stor ryggsäck. Och vad det gäller ryggsäck, det är ju inte bara det att man kan ta in saker då, det går också att ta ut saker därifrån. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Och det är ju faktiskt olagligt att avlyssna kongress och senat. Ja, så är det ju. Det kan ju vara bra om man ska ha en rättslig grund för det man redan vet. Så kan det ju vara bra att ha datorer. Ungefär som man skulle kunna säga, som är Hunter Biden. Ja. Eller Wieners laptop som ja, men till exempel, också, de bara dyker upp sådär liksom. Ja, ja, men det kan man ju inte rå för då. Nej. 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 Men som inte, sagt... Det är inte mitt fel att någon snor dem och de sen hamnar i mina händer. Nej, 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 det behöver det inte vara. Nej. Men ja, det var ju lite lustigt i alla fall. Och ja, president Trumps tal då. Och vi... tappar vi lite modet för det. Och det är lite grann, det vill jag säga så här också, att det här handlar ju mycket nu om att, så att säga, vara fast i tron. Och det menar jag inte liksom i någon religiös mening, utan så att säga, snarare att underbygga det ställningstagande man faktiskt tar och inte backa från det, ja, bara för att det kommer ett mottugg, utan då får man väl gräva mer på den plats där man står, så att säga då. För, och är det så att det börjar läcka in vatten och det börjar bli sörjigt och man håller på att sjunka, då får man fan fatta att, ja, men då har jag fel liksom. Sen är det inte mer med den saken, och då får man ställa sig upp och hävda motsatsen och backa bak från sitt ställningstagande och ja, helt om marsch liksom. Och så är det bara. Men det här talet var inget sånt tal som, så att säga, föranledde den typen av tankegångar det allra minsta. Inte hos de här två personerna här i alla fall. Men, jag tyckte det var ett riktigt bra tal. Ja, jo, visst alltså. Det går alltså ut på att läsa det kontextuella i det här. Och det är vad som är viktigt då. Så det gäller att förstå saker i ett sammanhang. Alltså återigen, de här perspektiven som ligger parallellt och sen vad som har sagts och gjorts över tid. Det är det viktiga, och det här vet ju ni. Och ja, vi ska säga det först som sist, att vi är som vanligt djupt tacksamma för att ni är ni världens bästa internetpublik. Och ni vet, börjar faktiskt fatta att det är så. Ni är alltså mycket mer på bollen i grunden än vad många av de här analyssidorna ni sitter och följer er då. Som eller följer. Och det kan man säga, de förstår, det finns ju två saker som är, ja, det finns tre saker, men vi kan säga så här, det finns två liksom omständigheter i sak som är omedelbara. Det är alltså, schamaner i all ära, men har man liksom ingen kontroll på det här med monetärmekaniken, ja, då blir det ju det blir knöligt värre att göra någon form av vidare analys då. Man får ju liksom sitta och prata i termer av upplevelser av en känsla, och har man inte grunden för, alltså sina egna känslor, grunden och värderingar klart för sig, då är det risk att man hamnar lite snett i förhållande till både karta och verkligheten skulle man kunna säga, och sen tappar man taget om allt då. Och sen har vi då den här delen med geopolitisk analys, alltså, och det bygger ju i, alltså, till uteslutande delar att man har det här klart för sig, som Eleanor Roosevelt eller beskriver då, att man måste ha markörerna klart för sig i botten, och små människor, de klarar bara av att tänka på markörerna. Och sen då kommer det här, måste man lägga till markörerna i ett förlopp då. Ja. Och sen måste man extrapolera de här grejerna då i förhållande till vårt nuläge och se vad tanken är att vi ska komma någonstans. Vad är det ni gör? Och det här är ju, så att säga, det blir lite rita gissa spring på många håll nu faktiskt. Och ni är alltså mycket bättre på det här än vad ni faktiskt tror er själva om, och det är själva poängen. Ni gör faktiskt riktigt bra. Så fort ni hittar en ny uppgift så klarar ni nu på en gång att dra slutsatsen. Men den här då, titta här nu för fan här.
hur det blir då. Ja, det är gott att se. Det är jävligt bra. Alltså. Det är andra kan jag säga. Ja, fan. Det är, fan, det är inte många år sedan alltså. Då var det ensamt på bänken. Mm. Det var vi och trollen. Ja, det var vi och trollen. Ja. Ja, och nu behöver vi inte ens ta hand om trollen. Nej. Det kommer troll och folk bara drösar in och bara skriver troll. Liksom. Ja, det är fantastiskt. Underbart, det är fantastiskt. Alltså. Mm. Vi är imponerade. Och det finns ingen annan grupp människor som vet så mycket om kärnan och djupa staten som... Svenskar. Ja, och som, alltså, liksom de här publiken som följer publiken det här. Alltså, följer ja, det här alltså. Och med det sagt då så ska vi säga då så här. Det är tacksamt för att ni då prenumererar och får vänner och andra människor att prenumerera på YouTube-kanalen. Att ni bidrar på Swish och Patreon med grover bidrag. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och uppmärksamma den här funktionen Telegram. Och ja, i dagarna ska det väl upp något bitshoot också. Men då ska vi säga så här också. Det här är kärnan. Här är det känsligt att göra saker. Man ska inte röra på saker i kärnan. Kärnan ska vara i stillhet om man ska få sånt där att hålla. Börjar man pillra i kärnan så här, då är det lätt hänt att resten utanför kärnan börjar röra på sig och få vridningar. Och till exempel att Norge ställer sig upp och skriker på Investor nu, det är ingenting som man uppskattar på Arsenalsgatan. Helt garanterat. De vill inte ha upp IG Farben, de vill inte ha upp Norsk Hydro, de vill inte ha upp Nobelprisen, de vill inte ha upp Noratom, de vill inte ha upp FN skapande och så vidare i all jävla oändlighet. De vill inte ha upp 1900-talets historia helt enkelt. Det var så. Nej, eller hur? Nej, och ja, drottning Mauds land och att... De hann ju knappt annektera det förrän tyskarna tog Norge och ja, de hann ju redan lasta fartyget och det här Schwabenland, eller mer eller mindre i alla fall. Ja, det var, hon var klart förberedd för att åka till Sydpolen, om vi säger som så. Och så någon händelse kom då, hade då Norge annekterat det här då. Det var ju fantastiskt. Men det var inte planerat det här alltså. Inte en enda jävel. Nej, ingen kände, hade tänkt någonting, nej, det bara blev så. Ja, och ingen kände ingen någon. Ingen kände någon heller. Nej, det var som jävla bra liksom. Alltid så. Ja, hur som helst, Donald Trump höll tal. Mm. Ja. Ett bra tal. Ja, men eller hur? Ja. Ja. Och transition är ju som sagt vad det är. Och den här administrationen som ska göra sin här, eller förändra sin här transition, det ska bli en ny administration. Mm. Det kan ju inte ens att den här skulle sitta intakt. Det är det ju ingen som har trott. Nej, jag menar att Pence har ju till och med sagt att han slutar med politiken. Mm. Så om Trump sitter då 4 år till, så det blir ju ny vicepresident i alla fall. Ja. För Pence har ju sagt att han lägger av, vi får väl tro på det. Mm. Ja. Men det som sagt, det som kommer nu är väl snarare så att det kommer mer ljus från verkligheten som belyser en massa omständigheter i sak som inte går att värja sig från. Ja, det är ju det som måste komma. Mm. Jag vet inte, vi har pratat, vi har haft ett mys efter det här lilla spektaklet. Ja, men eller hur? Ja. Det är ju så. Det känns lite så. Ja. Men visst, det är bra att hålla igång det här nu. Och det är viktigt att ni engagerar er. Det är precis det som behövs. Och, ja, utan... Nej, men så är utan er så skiter det sig. Då skiter det sig alltså. Vi kan ju sitta här och mässa. Ja, vi har ju suttit här i många år nu och ältat de här grejerna. Och, ja, det är ju som det är liksom. Och ja, vad ska vi säga? Leonardo SPA liksom. Ja, det är ju ett företag, ja. Ja, och så var den där jävla lappen då. Angående det här företaget. Ja. Jo, det där brevet hjälpte ju det här företaget. Och... Ja. Nej, jag vet inte vad... Det är ju liksom svårigheten med att koppla till Ericsson det här då. Eller Leonardo. Den är alltså noll. Mm. Det går inte ens... Ingen kan misslyckas med en Google-sökning ens på det där. Nej. Det är helt omöjligt. Ja. Så det och vidare kopplingarna i de där delarna är ju naturligtvis att svårigheterna att hitta George Soros som har finansierat Antifa och BLM och det här då, och det är naturligtvis sånt som kommer tillbaka nu även under det här myset. Nu ser ni inte vad klipp. Vi vill ha massor med mest som talar om att vi var så fint klädda. Vi klädde ju upp och så här för det.
Monkey and Silkes, Monkey. Ja, men precis. Whatever. Det är vad jag tänkte jag skulle ta upp det också så här. Okay. Monkey in Silkes, Monkey no less, less liksom. Mm. Ja, för oss som bara lyssnar på gamla låtar och aldrig vill förnya oss. Vadå, har det hänt något i musikvärlden efter 47? Nej, men eller hur? Ja, ja, men i alla fall då så vi har varit inne på både det ena och det andra så här. Och vi älskar att göra små knytlekar så där när vi håller på. Så där. Det är inte alla som gör det faktiskt. Nej. Nej. Men Leonardo där, det är ju vad det är helt enkelt. Och det, man får väl tänka sig så här att när man håller på så länge som Ericsson har gjort, och man börjar bli lite lätt misstänksam mot att folk börjar förstå vad det egentligen som händer. Så med viss rätta naturligtvis. Mm. Ja, det var ju liksom när vi väl, eller när jag väl i alla fall upptäckte, men fan alltså. Ja, då var det, men då var det ju liksom sådär, ja, 80-tal i princip, då när kineserna surnade till på att de hade betalat för att bli avlyssnade då. Och det var väl inte så populärt som, ja, som, det var inte lika populärt som det var hos Jan Myrdals vänner, om vi säger så. Eller då Xi Jinpings mentor, som såg till att Ericsson-växlarna kom dit då. Ja. Den sidan var mer road. Det fanns liksom en andra sida i Kina redan då som tyckte att det där var inte riktigt rätt helt enkelt. Mm. Och på den vägen är det liksom. Och, ja, och i den vevan så startar Huawei. Ja, precis. Och det är ju svårt att liksom värja sig helt från intrycket av att själva syftet med Huawei, de kommer inte heller bli kända för sin kortsiktiga planering. Mm-hmm. Och att det är dagen till ära, och därför vi har klätt upp oss bland annat då, det är att idag har det varit stämningstalan igen här då, gällande Huawei. Ja, just det. Ajma. Det är väl ungefär så att man ville då göra sig, eller skapa sig en möjlighet att göra sig av med den här Ericsson-figurationen. Mm. Och det här är inte den dagen under våra liv som det har inträffat minst händelser i den saken. Det var en späckad vecka. Ja, men idag är det faktiskt riktigt bra, så det får man ju ändå säga. Ja, vad händer mer då? Vi Dundas där och ja, det, är ju, det gäller ju det här, hon är en advokat i samråd med Trump och vad heter det? Ja, utredningen här hos Sidney Powell. Och ja, jag vet inte. Det tar ju lite tid här. Vi har liksom passerat det stadiet lite grann i vår problembeskrivning här. Det är ju lite så här, det är intellektuellt dött och för att vara lite kaxig. Ju vittnesmål helt enkelt från Capitol Hill om att hur de blir slussade hit och dit vissa människor och det är bara klättra och fara. Ja, visst. Ja. Mm. Och ja, som sagt, det är ju några spydigheter har vi väl vräkt ur oss idag och i den delen också. Nej. Det är mest du i så fall. Okej, vi tar Leonardo här också. Det är ju då en hur det här är kopplat då med till exempel Ericsson och Saab. Mm. Det är ju som ni hittade på en gång. Alltså, det finns inget. Ja, nej, det är samma dörr liksom. Ja. De har inte knappt samma olika våningar i samma hus, om man säger som så. Då. De delar. Och, den svenska politiska adeln, Stockholmsbyråkratins marionetter. Jag vet inte. Nej. Jag vet inte heller. Jag menar, de står och säger att alla ska hålla sig lugna. Sen får de runt land och rik och globalt kring. Och liksom. Det är ju inte så där jävla förtroendeingivande om man säger så. Nej, alltså. Och jag har svårt att tro att de skulle tro att de kommer undan med det liksom. När de gör så. Nej, jag vet inte. Jag tror inte Löfven liksom går och handlar reservdelar till exempel och tror att ingen känner igen. Nej, det är rakapparater. Och Säpo står utanför vakter. Ja, guldfynd då. Ja. Och inga ansiktsmasker. Och det är precis som de vet att det inte finns, de inte vet att det finns liksom kameror och telefoner då. Alla har en telefon. Liksom, nej, men det här kommer vi tillbaka till också. Där. Hur mycket är troligt att det sådär sker utan uppsåt, att de så att säga egentligen river förtroendet för det här systemet. Och det kan man väl säga så här då, först och sist, det här med, nu har jag sagt många först och sista, okej, jag vet. Men i alla fall då, vi kan tänka så här då, att om man säger så här i USA nu, man har ju liksom fram till den här punkten
med Kapitolium, så har man ju så att säga en typ av inriktning på retoriken. Sen har man bytt efter det. Och det sker ju med så att säga en viss bakomliggande strategisk planering. Det här bytet, skiftet alltså. Och eftersom tidigare har man alltid snackat om att man måste rädda konstitutionen, gå genom domstolarna. Och det är precis som vi har sagt på här på Mysen hela tiden, att det är i möjligaste mån så måste man så att säga tömma ut de möjligheterna. För om det inte blir bra, eller om man så att säga driver igenom allt det här, då kommer man ändå få höra då, ur ett politiskt perspektiv, så kommer man få höra då att ja, men det där är fusk, du skulle ha gått genom det och det. Nu är alla möjligheter utdömda. Ja, alltså vill du ha ett samhälle som bygger på lag och ordning, så får du se till att följa lagen och ordningen. Så länge det går. Ja. Så länge det går. Ja. Liksom. Och det roliga med det är ju att där finns det en vägsände. Ja. Så är det. Det så kan inte bara fortsätta i evighet. Nej. Nej. Och det är samma sak med Sverige, det gäller det svenska rättssystemet. Den signalen är ju också så här, det här systemet, vi kan inte ha liksom någonting som heter folksuveränitetsprincip och sakna maktdelningsprincip. Det vill säga att de här olika verkställande grenarna, den lagstiftande, verkställande och dömande då, att de inte kontrollerar varandra. Man kan inte ha något annat än diktatur utan maktdelningsprincip. Liksom. Nej, det måste liksom till. Ja. Och det innebär ju i sin tur att våra grundlagar, de kan vi sparka åt helvete. Så alla som sitter på en... som alla som sitter och säger, det där är lagstridigt. Ja. Jo, men i det här läget av samhällsutvecklingen, när samhällsutvecklingen har passerat förbi vad som är möjligt att reglera med hjälp av lagstiftningen eller det rättssystem vi har. Mm. Ja, i form av då, inte minst då, informationsflödeshanteringen. Ja, men då är det ju som det är. Ja, alltså man måste ju förstå att lagar och regler, de är ju till för att hålla ett system på plats. Ja. Inte för att ta bort det. Nej, men så. Mm. Det är ju liksom hela grejen. Mm. Och det är ju liksom ingen svensk uppfattning i allmänhet, om man säger som så. Nej. Utan de tror gärna att det här är, alltså den här överhetsskyggheten som den här befolkningen lider av. Aktivitetstrång. Ja, ja, den är liksom inte så bra. Ja, men om vi tittar då den här Cecilie Tenfjord Toftby, man liksom, alltså, ja, man slås inte av... Nej, hon sitter alltså i Spanien, ja, och är med i ett svenskt radioprogram och kritiserar Stefan Löfvens shopping under... Ja, ja, julen. Hej, vad förtroendegivande. Ja, men eller hur? Det var väl kanske inte sådär skitbra. Mm. Ja, general Flynn, han är ju vad han är. Mm. Och det kan vi se först som sist. Vi tar den på en gång. Vi tar han med den här Star Wars-gubben, eller vad säger jag. Men Infowars i alla fall. Ja, men Alex Jones. Ja. Ja. Jag ska väl säga att jag aldrig gillat honom. Alltså. Ja, inte jag heller. Och nu sitter han plötsligt och intervjuar general Flynn. Ja. Alltså man kan säga så här, att general Flynns disposition som religiös och så att säga rätt så härdad soldattyp då, så att säga en rätt offervillig, får man utgå ifrån, det kan man nästan helt säkert säga så där. Han biter ifrån tills det, han är slut liksom. Mm. Så. Han faller. Man kan säga så här att Alex Jones, han är inte riktigt samma själsliga karaktär, om vi uttrycker oss lite vänligt. Violblygt. Både du och jag har ju sett ett litet filmklipp som det är en tid tillbaka där de två möts utomhus där, och man kan väl säga att ja, men alltså det är svårt att få intrycket att general Flynn var imponerad. Det kan man nog inte säga att man tänkte att han blev. Så kan man väl säga. Och man kan nästan säga så här att det känns helt otroligt att han släppte till en sån intervju. Ja, faktiskt. Det är någonting som är konstigt någonting med det. Det må vara som det är och det ena eller andra hållet. Ja. Men säkert är att Alex Jones är i det här av någon form av annan anledning än vad många faktiskt tror. Mm. Så är det också. Och det här är de tiderna då de här gamla mullvadar och andra är tvungna att kliva upp på gräsmattan. De värsta kommer sist. Ja, så är det ju. Nu har väl han i och för sig inte haft något större gehör på rätt länge. I alla fall inte. Om man tittar då så här, de som ändå följer de här analyssidorna, de amerikanska, som inte är, kanske är så där jävla hundra i alla lägen då. Och vi har ju också åkt på det med
fantastiska Polly då. Vi har ju matat henne med hur mycket som helst. Hon var jätteimponerad i början. Men sen när det började röra sig för hårt mot kärnan och hennes man. Det kom fram att hennes man var politiker. Då var hon genast något mindre intresserad. Man kan väl säga så, som du sa. Hon har blivit välinformerad om både Wallenberg och monetärmekanik. Och hon har inte sagt ett ord om detta. Nej. Och telekominfrastruktur. Nej. Hon är inte så intresserad. Och det kan man ju säga så här. I dagens läge när då Huawei så att säga, stämmer Ericsson för den här post- och tele, eller stämmer Sverige ska vi säga. Mm. Post- och telestyrelseverksamheten då. Och ja, vi kommer tillbaka till det med Alibaba och det är Börje Ekholm och det är den här Josef Tsai då till exempel. Det är ju så svårigheten att koppla de två, alltså Börje Ekholm och Josef Tsai till Investor. Det kan man säga. Alltså Josef Tsai, så är vi fan på Wikipedia. Ja. Cromwell Sullivan, Investor AB, Alibaba. Alltså, och jag är ingen fan av Wikipedia på något sätt. Liksom. Nej, men när det till och med står så ja, där. Ja, när det till och med står där. Va? Mm. Ja, vad hette när detektiven tecknade? Vad hette han? Ja, när barnen var... Nej, han var ju för fan ridande ja, sådär polis i Kanada ju. På tal om, vad heter hon då? Cynthia Freeman. Ja. Ja, ja men det, vi kommer tillbaka till fler sådana där från den perioden. Det är fan roligt. Mm. Ja, jävla, inte, jävla Antifa som skäll datorer som sagt. Alltså, det var jävla dumt. Ja, jävla otyg. Jävla tjuvpack. Vad ryggsäckar stora som Lindsey Graham skrivbord hade de med sig. Ja. Jag vill inte säga så här. Lindsey Graham antyder inte att de snodde alla datorer och hittade. Det är inte det han antyder. Nej, det är det inte. Nej, faktiskt. Inte. Och så här, det är väl bara konstigt. För det första, om inte Trump och hans administration har infiltrerat Antifa. Mm. Ja, men då är det ju som det är. Bara. Då är det som det. Ja, det är mer än tjänstefel. Det kan man säga. Ja, och sen för det andra, liksom det här med att härska genom att söndra, det funkar åt två håll. Ja, visst. Ja. Det är klart. Infiltrera går åt alla håll liksom. Ja, alltså det är liksom, ja. Det är standardförfarande helt enkelt. Det är vad underrättelse. Ja, man kan väl säga vad finns det för andra alternativ? Nej, det finns inga andra alternativ. Och det här är ju liksom viktigt att ni verkligen kommer ihåg i de här delarna. Och där det gäller då ja, vad ska man säga, Antifa så är det ju faktiskt känt att Antifa i USA styrs från Europa. Och det vet Donald Trump och det vet general Flynn, det vet Mike Pompeo också. Och jag tror heller inte de har missat att den äldsta Antifa-avdelningen i USA är skapad av svenskar. Hejo! Ja, det var ju konstigt. Ja, det var helt oväntat. Det var ju konstigt att den kom först. Hej liksom. Mattias Våg! Ja, alltså, jag hörde så nu. Ja, men det kan ju bli lite tjurigt här. Alltså. Det, och om man säger så här, att om vi tar, det går andra hållet då. Nu tog Conner det från Antifa håll, om vi tar det från andra hållet istället sådär. Så är det inte sådär svinlångt mellan Mattias Våg och Expo. Nej, det typ, pröva med researchgruppen och sådana här grejer. Mm. Ja, och om man nu säger så här då, om nu Mattias Våg är rätt nära Expo. Ja, då kan man säga så här att Expo är hyfsat nära Daniel Sachs och George Soros. Hyfsat, det kan man säga så här. En underrättelsetjänst missar näppeligen den stigen. Det kan vi väl säga på en gång. Och om vi då ändå är inne på George Soros så är det väl så att han fick väl då någon form av dominionutrustning av Carl Bildt och en amerikansk general. En gång när det begav sig i Balkan, ja. Minns han, ja. Slutet på 90-talet tror jag det var. Och det var väl samhällsomstörtande så det räcker och blir över. Och att inte fler än till exempel jag och Conny skulle klara av att ligga det pusslet. Nej, det finns fler som det kan det. Faktiskt, helt klart. Helt säkert. Det finns faktiskt folk som jobbar med sånt liksom. Ja, inte bara lägger ett par minuter om dagen på det här. En minut kanske jag la igår. Alla en och en halv. Ja, men typ så. Ja, jag är så arbetsam. Ja. Du, vad ska vi säga? Hunter Biden. Det där är ju tragiskt. Alltså. Ja, men det är tragiskt. Det håller jag med om. Tragiskt. Jag menar, vilken jävla farsa liksom. Ända som tvingar en tur oss med sånt jävla far. Alltså, det är en grundrapp. Akoja, men knarkar sönder käften. Det är...
Ja, det är ju nästan häpnadsväckande lite. Det har varit en del tryck på honom. Men han umgås med folk som är kända för att liksom använda motorsågar på sina ovänner borta i Ukraina. Ja, men det kan ju ta på nerverna. Ja, men det kan vara stressande. Det kan det ju. Det gäller att få ihop smeten som farsan vill ha. Mm. Ja. Nej, det är bara att det är så jävla tragiskt, det liknar ingenting. Alltså. Ja. Men då är vi tillbaka med laptops och grejer och hej och hå och sådär. Det, Ja, frågan är vem som har gjort vad. Mm. Men kan vi tänka så här att Hunter sitter i förvar? Det kan man tänka. För att inte bli så att säga... För att inte pappa ska få tag igen. Ja, men pappa har nog redan, som sagt... Pappa visar inga så här styrketecken just nu när han utser sin administration, till exempel. Så det är ingen sån där som pekar på att pappa är så jätteaggressiv så. Alltså, nej. Sen var det lite lustigt. Jag tittade på Trumps tal då, som han höll där innan han stormade Capitol Hill. Mm. Jag tittade på Independent, för det var första länken som dök upp. Men jag tänkte, det spelar ingen roll. Mm. Det tog inte så lång tid, så började han prata om Hunter. Mm. Och då tog det liksom 12 sekunder, så sa det pip och så bröt bilden. Mm. Det var ju bara, jag hade hela högersidan full med alternativ, så det bara klicka upp en ny. Va? Men man kan väl säga att fake news, de vill inte prata om Hunter Biden. Nej. Nej. Det vill de absolut inte göra. Nej. Och det vet vi också med tanke på hur den här historien har behandlats i pressen. Inte alls. Nej, det där är ju svårt naturligtvis. Mm. Och dessutom är det ju då, när man då sitter i House of Sweden då. Ja, för säkerhets skull. Ja, visst. Och så kommer Rosatom in i bilden där och så kommer uranhantering. Och när ändå uranhanteringen är uppe på tapeten då, så är det ju risk att någon kommer på att Ukraina så var det visst någon jävla Tjernobyl-smälta och vem som drog nyttan av den. Ja, var ju som det var liksom, helt enkelt. Som vanligt så går det liksom att bara nista. Det, ja. Och man kommer dit. Ja. Men Hunter har haft det köret med gaddarna på sista tiden. Alltså. Han har och jag blir dragit för mycket tjack. Han på något alltså, sätt, om det är någon som tror det. Det vet han, vad han har gjort. Ja, fy fan, det kan inte ha varit så roligt. Mm. Ja, men och så kommer de här arresteringsgrejerna då. Det kommer in massa mess här. Alltså, och det är fruktansvärt trevligt med alla som engagerar sig. Det är helt säkert alltså. Och också helt säkert det att jag inte hinner skriva romaner som svar. Det är helt säkert. Och det är många som tycker då, när börjar arresteringarna? Ja, för det första är det väl så här då, när det gäller till exempel då Zuckerberg, så är ju inte det mycket att arrestera. Alltså, man kan ju vända på det och säga så här. Om det amerikanska justitiedepartementet kontrollerar Ericsson, och det kan man säga, det har nog varit en rätt så springande punkt i hela den här fyraårsperioden. Utan kontroll över Ericsson kan man säga, då hade det här inte blivit så bra alls eller kunnat genomföras överhuvudtaget. Så det är en helt central del i det här. Och det kommer naturligtvis upp här nu på slutet. Och inte minst i samband med den här Italien-historien. För det sista den här tjejen säger i det här klippet, att det här är ju i och för sig enormt stort för Amerika, eller mellan raderna säger de så, att det här är ju helt enormt fantastiskt stort och så vidare, men vi gräver vidare för det finns någonting som är otroligt mycket större, och därför vi håller på att tjata om italienska presidenter och Vesuvius och mycket sump och så vidare. Ja, det finns något som är mycket större, precis som vi har sagt, det som gör att ni är världens bästa internetpublik. Det finns något som är så stort det går, helt enkelt. Ja, det är globalt. 184 länder. Ja, typ. Och sen har de kraftförsörjningen ovanpå det. För säkerhets skull. Ja, men jag visar, alltså, det finns naturligtvis säkert något dammbygge i världen där inte ABB är inblandat. Men det är inte många. Jag har kollat runt lite grann. Liksom, de är det. Ja. I någon form. Ja, helt enkelt. Och är de inte där rent fysiskt, så har de i alla fall några immaterialrättsliga pelare som det alltihopa bygger på. Och då tar de betalt. Ja. Licenspengar, ja. Ja, precis. Ja. En charmerande svensk egenskap. Ja, de har varit duktiga. Sverige har tjänat mycket på det. Det är därför vi har det som vi har nu, och det är utvecklingsläget. Mm. Så, och det märker man faktiskt på att det är sant. Därför att den som har fått det sämst av alla ekonomiskt, det är naturligtvis familjen Wallenberg. Eller så är det inte så.
Ja, nej, det är... ja. Nu behöver man inte vara så smart för att fatta hur det är. Det är absolut inte så. Jaha, ja, Pensa ville inte ha något 25-amendment i alla fall. Det var väl tråkig historia. För då tänkte de sätta på harnesket för att ge sig ut på impeachment. Vi fann 9 dagar och impeachment. Snabba utredningar kanske. Jag vet inte heller alltså. De kanske är redan gjorda till och med. Ja. Sånt har ju förekommit förr liksom. Ja, det borde de ju vara i så fall. Det verkar ju dåligt förberett annars. Mm. Men ja, vi får väl se vad det här... Ja, nej, alltså Pence verkar ju göra vad han ska. Ja, det får vi väl ändå säga. Mm. Och det kommer att politiken. Bli som det ska. Alldeles säkert faktiskt. Mm. Jaha, och vi ska ha några mörka dagar, säger de i USA. Vi kommer knappast att få det på det viset här. Nu har man visserligen flaggat upp för att Ericssons servrar i Rosenberg. Rosersberg, va? Rosenberg, ja. Rosersberg heter det. Rosersberg, okej. Okay. Så jag tolkar det i alla fall ut i Stockholm. Alltså, ja, ja, det är nog Rosersberg då. Mm. De har dåligt med ström alltså, så de får gå på olja. Och det är naturligtvis en väldigt viktig grej för miljön det här. Det vet vi alla här att vi... Ja, vi är inte alls blåsta med någon jävla klimatbluff eller så. Greta jublar. Ja, Gretchen liksom. Men shit alltså. Fan, det är många som kommer skämmas över en hel del grejer. Ja, alltså. Det är en tid som det är lätt att tycka synd om. Alltså utnyttjad snackare helt enkelt. Ja, men hon, hon kan väl gifta sig med Hunter Biden. Hon är myndig nu. Ja, det handlar om att... Greta och Hunter liksom. Ja, de kan behöva stöd. Har inte en jägare inblandad i Hans och Greta? Jo, som räddade dem, ja, var visst, det så? Ja, så är det, ja, så är visst. Ja, och de kan nu är det bara Hans. De har ju ja, ja. Och gemensam upplevelse på många sätt. Ja, ja, det verkar så. Mm. Och ja, det är väl klart då att det är kärleksfulla föräldrar. Det här Thunberg då, Svante Thunberg, som är då i alla fall ja, verkställare av den högre viljan från Arsenalsgatan i den delen. Och ja, jag vet inte. Det kom som en överraskning. Ja, vi var helt förvånade. Ja, det var ingen som hade fattat det för 100 år. Nej, men så då. Helt chockade. Ja, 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 precis. Sen så ser vi att fake news liksom. Det är en rolig bild faktiskt. Det är alltså Trump som har fått en hjärtattack och ligger utslagen. Och den är fatal, han är gördöd. Ja. Vi trodde inte på det. Nej, titta i kameran någon gång också. Okay, titta bara på datorn. Ja, nej, alltså det där är ju som det är. Man kan säga så här, den här dagen var ju ganska signifikativt för just den här bilden. Därför att nu kommer en massa såna här. Bara för att vi märker att folk är troll. Sådär. Då är det inte nödvändigtvis att vi får såna här överreaktioner som Conny får och skriker troll loll, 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 så det behöver inte vara så. Man kan vara, det kan ju vara mer sådana här mer sofistikerade troll om vi säger så då. Folk med, som faktiskt har dåliga avsikter. Ja, men de är man pedagogiska exempel av. Ja, jo, det kan man också göra, men man kan ju spela med också liksom, och svara lite artigt och kanske ställa någon liten så här fråga som pekar i viss riktning eller, ja, det var ju du som sa det, frågade det här och varför säger du så då? Ja, och så vidare. Och det här är ju inga själsliga giganter om vi säger som så. Svårigheten att finta en sån där, den är ganska liten sådär då. Men ja, det är en sån dag nu. Det här är när ljuset från verkligheten bryter igenom. Då blir det så. Då märks även trollen. Och ja... Ja, man kan säga nu är det många mörkningsförsök på tal om mörka dagar om man säger så. Men så kan man ju säga. Ja, Och mörkningsförsök, det är liksom att sprida falska uppgifter. Till exempel. Det är ett sätt att mörka. Va? Dölja sanningen, det är att sprida mörker. Ja, så. Vi låter som värsta sen New Age. Flummarna nu. Ja, du älskar ju New Age. Ja, för fan, det är en favorit. Ja. Mm. Allt är kärlek, det är min favoritkommentar. Jag blir lika lycklig varje gång. Ja. Jaha. Vad ska vi säga om Biden då? Ska vi... Ja, jag har ju oerhört svårt att se att han skulle kunna bli president. Ja, det kan man säga så här. Men och en sak är helt säker så här. Det är att har man koll på Ericsson
då finns det inte en betalning på den här planeten man inte kan följa. Så, och man kan titta på det här bakåt i register hur länge som helst. Det är helt garanterat på det viset. Och av en händelse så tog ju som sagt amerikanska justitiedepartementet hand om Ericsson i runt den 10 november 2019, varefter coronan utbröt som fan då. Och ja, när det vore väl själva fan om man från Trump-administrationens sida på 4 år inte lyckas, eller åtminstone om man fick tag i det här 2019 då, inte har lyckats gräva sig tillbaka. Ja, har de inte lyckats med det så... Då kan de väl sitta då där. Kan de sitta. Och då kan de väl, då skiter det för rätt mycket annat också här i Dilbarn. Men det är lika förbannat så då. Helt enkelt. Så. Ja. Och det är väl inte jättetroligt att sådana som Pompeo och Flynn inte fattar det här. Och vad det gäller Hunter Bidens vistelse så har ju som sagt Donald Trump och Mike Pompeo kommit överens om att det finns en människa som är särskilt bra på dolda vistelser. Hon är faktiskt världsledande på den frågan. Och hon är lite lik på håll så där, den här moderatkärringen som satt i Spanien och gnällde på Löfven. Ja, faktiskt. Om du, om du tittar så där liksom. Ja, det är lite sådär, lite komiskt. Ja. Hon och Gina. Ja, ja, Gina Haspel, ja, precis. Och ja, datorn hade Rosenberg var det. Jaha, ja, Rosenberg. Det var som fan. Ja, det är, vet inte jag väl. Rosersberg vet jag. Det är det möjligt att de har skrivit fel. Ja, det vet inte jag heller. Sådär. Men det spelar ingen roll. Det är inte det som är grejen. Nej, nu står de här servrarna där och drar en massa olja och det är fantastiskt dåligt för miljön. Och det skulle jag faktiskt inte förvåna mig om miljörörelsen tvingar fram en nedstängning och vips så ryker hela banksystemets datorer. Det hade ju varit en udda avslutning faktiskt. Ja. Vi får väl se. Ja, du kan haja liksom. Det är en lustig situation i alla fall. Ja, det är nu ska jag säga så här. Ja, men eller hur? Alltså, man ska säga så här. Vänsterpartiet, alltså alla de här partierna, nu är det smakfullt att hålla käften så man inte ställer till någonting mer. Alltså... Det kan bli lite fel nu helt enkelt i det här läget. När ljuset och verkligheten kommer att förändra en massa saker. Då, alltså det är inte bra att stänga av Ericssons servrar. Och jag menar, det är liksom rätt så centrala styrenheter för den globala telekominfrastrukturen. Det skulle kunna bli sura miner. Det skulle man kunna säga så här. Och då kan man säga så här också, på en gång kan man garantera så här. Då slutar hemvärnsutbildningen på Gotland. Så kan man också. Need not to worry. Stängs Ericssons kontrollservrarna av, då kommer utbildningsverksamheten på Gotland att upphöra på minuten. Om inte ens sekunden. Man skulle inte bli förvånad om det här... Ja, man tänker sådär att de här kärnorna på Bromma då, de här Osprey-kärrorna som finns fortfarande här, så vitt det är känt. Att de skulle kunna ha någonting med just den typen av övningsförhållanden att göra. Ja, de är ju behövda för frakta saker. Ja, visst. Och sen VTOL, alltså Vertical Takeoff and Landing-funktion då, så du behöver inte massa jävla flygfält. Men att, när det till och med sägs då att Vattenfall skulle lösa nya elledningar då för de här datahallarna. Ja. Men inte lyckas med det. Det liksom. Fungerade inte, tre ord alltså. Det måste vara första gången i världshistorien det inte gick för Valdemar liksom. Ja, och ström till sina grejer. Ja, men eller hur? Alltså, ja, men det verkar troligt. Alltså. Ja. Och Vattenfall är ju inte så resurstäta. Ja. Nej. De har liksom ingen vana med anläggningsprojektering är ingenting som Vattenfall har ägnat. Det finns ju faktiskt inte ett enda kraftverk i hela Sverige. Ja, jag håller med dig. Ja, men eller liksom. Ja, men är det seriöst eller vad fan? Va? Ska man ta det på allvar? Nej. Nej, det vet jag inte på allvar. Det får du göra i så fall. Okay. Jag skickar alla som frågar grejer till dig. Är det fan på? Jag vill inte ha med de här korkade frågorna att göra. Ja, vad ska man säga? Ja. Ja, de går på reservkraft med olja nu i alla fall. Ja, ja, så är det. Det är bra. Det blir mycket koldioxidutsläpp och annat sånt där. Och då kan man också notera att vi producerar ingen egen olja i det här. Nej, precis. Och stänger någon av oljan. Ja, vi är dock jävligt bra på förädlarna.
Ja visst, den här bitumen. Mm, det kan bitumen. Vi. Oh. Det är vi bra på. Bitumen, ja. Heter det bitumen? Ja, bitumen. Ja, bitumen såg vi när jag seglade med det. Ja. Kommer jag såklart segla med den här bitumännen? Mm. Ja, jag har seglat på asfaltstanker så har jag gjort det. Det har jag gjort alltså. Ja. Det är klart. Ja, faktiskt nere i Västindien till och med i Kurra så hämtar asfalt där. Det är inte så långt från Venezuela. Och gissa vart den lastningen gick? Till Nynäshamn. Den gick till Nynäshamn. Tog 19 dygn. Kan jag berätta? Jaha, sådär. Ja, det var lite trevligt. Där mönstrade jag av den båten. Det var inget annat som ni hade mer på båten. Jo. Förutom det vanliga sedvanliga spriten då menar jag. Men alltså, kanske någonting men ja. Det kan vi lämna. Det är så det. Länge sedan så det är både preskriberat och förlåtet framförallt. Ja. Förlåtet framförallt. Så är det. Ja, en enorm maskin ger arbete skriver då byggnadsarbetaren idag. Det där är ju fint. Norrland dammsugs på byggjobbare här. Ja. Eller här ska vi inte säga, vi ska inte alls säga här. Men i Sundsvall. Mm. Ska och vi säga, i Halland. I Halland också, ja. Två precis. Stycken pappersbruk låg man ner. Lägger man ner då. Och så bygger man en jättemaskin. Så bygger man ett stort pappersverk uppe i Luleå istället. Umeå någonstans, va? Eller Umeå var det. Umeå var det nog, ja. Mm. Och sen skulle de ju till den, skulle de inte dra någon jävla väg till den hamnen också? Där ja, alltså då har du på andra sidan landmassan och så här vänsterut. Ja, just det. Så där har du en hamn som heter Mo i Rana. Jag har faktiskt varit där också. Det är en stor jäkla norsk hamn. Är det. Ja. Och det har du liksom sen rätt ut i Atlanten. Mm. Ja. Så, ja. Ja, det är för export. Hur mycket betalar de i skatt, mån tror de här företagsjättarna från inom investorsfären? Ja. Vi måste ha dem kvar. Nej, det måste vi inte. Vi måste faktiskt inte. I den regin behöver vi inte dem kvar. Det är så att det kostar bra mycket mer än vad det smakar. Oh, ja. Ja, de sitter och skär emellan hela tiden. Det är deras bästa gren. Nordens köpman från Venedig skrev Carl Gerhard. Han har skrivit mycket grejer och ni borde bilda er lite med den. Så att säga. Ja, text, ja, den textmassan ska vi säga, det som ledning. Det finns en del låtar, men det är texter som är ju helt fantastiska. Ja, alltså. Så nu när det kommer mörker, då visar den svenska befolkningen sitt verkliga hjärta, tyvärr också. Mm. Och det är ju ingenting att vara särskilt stolt över. Det är det mest pinsamma skit som världen har skådat med viss naturlighet. Annars hade vi inte hamnat där vi är. Och vi kan också säga så här, det är därför det är så glädjande att det finns en före detta liten gnista som har blivit till en låga som nu har växt till en flammande låga. Och ja, vi fick en meddelande om att vi har väl samma då per capita täckning som Steve Bannons War Room numera. Och det är lite tjusigt sådär. Och vi håller ju ett enormt jämnt snitt liksom. Ja, på YouTube-klippen. På YouTube-klippen alltså. Det är fantastiskt bra alltså. Och det är så att säga den organiska tillväxten, ni som, och ni blir ju också då lite mer så att säga att fasta i er egen tro på er egen uppfattning när ni så att säga är bättre grundade, har liksom en, ni har flera perspektiv som ni kan betrakta det här och ni kan korstabulera mycket bättre. Mm. Och därför blir ni fasta, ni förstår till exempel att direkt då när det här med Donald Trump har fått hjärtattack och dött då. Men det är ju ingen som tittar på den här kanalen som ens tycker det var ju dumma jävla, fattar ni inte att ni skjuter bort det när ni gör sådär liksom. Mm. Det enda som det tyder på att det är desperation liksom. Och om man tittar då på, ja, jag ska säga dramaturgin ska jag inte säga, för det är ingen dramaturgi, man får säga retoriken då kan vi säga så här, på olika Facebookgrupper då kan man ju titta på sådana här, inte Gäll nu utan den där andra Mia, va? Andersson. Ja. Vad fan hon heter då. Ja, och där kan man säga så. Maja Ida Andersson tror jag. Ja, det kan man heta. Hon finns i en grupp ihop. Ja, Maja Ida. Jag vet inte, kommer inte ihåg det. Men det var en sån här troll som vi hade i kontakt med förr. Inte fan vet jag. Men 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det var ju början när jag började med detta liksom. Och det är ju 6, 7 år sedan. Ja, men så där. Då henne stångades på med. Och där är ju så att säga retoriken. Andefattig har den alltid varit och på det viset. Sparka inte på bordet hela tiden, inte bara gunga i. Ja. Det är ett gammalt bord, säger du väl? Ja, jo. Ja. Till och med jättegammalt tror jag det ser ut att vara. Men i alla fall då, så det, de här har ju då liksom tappat det helt. Mm.
helt och hållet. Alltså, det finns inget kvar. Alltså, det är... Och i analogi med då att Donald Trump har fått hjärtattack och dött. Så. Och, men det är klart, är man svag i själen och väldigt osäker, det vill säga inte har så god grund. Man bör, det börjar med en själv, hur man ser på sig själv. Och blir man hyfsat trygg i det, då kan man börja titta utanför då. Och när man börjar titta utanför då, sen kan man naturligtvis vara trygg i sig själv på en felaktig grund. Det förekommer ganska stor omfattning i det här landet just nu, skulle man kunna säga. Och där kommer det naturligtvis bli ett jävla hål. Mm. Där de här förankringarna man hade, trodde man hade utan när man så att säga korstabilerade som man gjorde utifrån det perspektivet då. Men ja... Mm. Det är som det är alltså. Och Lindsey Graham speaks to the press är här, rullar förbi. Och det har vi som sagt kommenterade vi då med att kanske dyker datorerna upp i en ryggsäck stor som Lindsey Grahams skrivbord. Gud vad kul sagt av honom det där alltså. Ja, jag gillar honom alltså. Han var ju bekymmer för han stod ju definitivt på PC. Man vill ju inte ha shit, han emot han höll på med han, ja. Joseph Dunford, ja, alltså. Ja, ja. Joseph Dunford var alltså Joint Chiefs of Staff då, alltså generalstabs chef då. På YouTube, ja. Shit, och det här är en gubbe som har varit med alltså. Det är liksom en barsk militär och grejer med på ett mycket ocharmerande humör. Håller sig med retorik. General, fyrstjärn i generalen. Han blir tårögd. Helt enkelt och tycker Huber behöver... Där med underläppen där. Ja, alltså Lindsey är knastertorr, den här stackars generalen. Ja, det är ju bara skelettet kvar till slut. Mm. Men till saken hör i alla fall att om det visar sig ha förekommit sånt här trams som att utländska interferenser som det, ja, den här professorn tycks ha erkänt att han håller på med och kopplingarna då till Sverige och försvarsindustrin då, Ericsson och Saab till exempel, från det här italienska företaget då, de är ju liksom inte sådär jätteotydliga. Det är ungefär lika svårt som att hitta kopplingen mellan den här Josef Tsai och Investor. Mm. Det är lika svårt alltså. Man tog googla namnet, man behöver inte leta efter något annat. Eller googla direkt på namnet så hittar man det sådär. Så det är inga svårigheter. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är liksom färdig haft nu. Ja, alltså jag tar för givet att dessa datorer dyker upp någonstans. Kanske inte just i en ryggsäck då, men... Jo, men det tror jag är bra. Jag tror det är så stor ryggsäck. Ja, det blir ju väldigt stor som ett skrivbord liksom. Vad gör de? Det är så dum. Tänk att komma med en skrivbordstor ryggsäck där liksom. Här är jag datorer några stycken. Ja, vi får se. Vi får se. Ja, visst. Mm. Ja, och som sagt, det här lämnades ju över då till... var det senaten eller så? Ja, kongressen var det. Ja, och troligtvis har det gått och vad det verkar. Ja. Och förstår ni, det gick via Frankfurt och sen från Frankfurt till Italien då liksom. Ja, alltså det är ju inte så, det fungerar ju så här att om man tittar på den här vår gamla fina husbibel då, att Swedish Kings of Cyberwar, så är det ju så att när det gäller hackning och de här delarna, så alltså verktygen för hackning och sådär, då är ju Sverige som vanligt världsledande då i den delen. Vi är duktiga. Och, ja, faktiskt fantastiska. Och att då till exempel en sån som Edward Snowden då sitter och hela tiden återkommer till det här och den svenska rollen, och Julian Assange säger att den Amerikas närmsta allierade i Europa, det är Sverige och så vidare. Det här är precis samma sak som de här Maria Sack, den här founder of Nations in Action då, så säger då att det här, man kommer fram till något mycket större, det här mycket större man kommer fram till. Det är det här som beskrivs i Swedish Kings of Cyberwar, det som Julian Assange och Edward Snowden pratar om. Det som vår gamle fine generaldirektör, min gamle gode vän, som vi är väldigt såta vänner, jag och Ingvar Åkesson då naturligtvis. Men i alla fall, Ingvar Åkesson hade en polare då på NSA som heter Keith Alexander. Och det var de här två gökarna som i stort sett ställde till allt det här. Och det här hänger ihop då med FRA-lagen, som var en förutsättning för att hålla på med det här skiten då. Och en förutsättning för FRA-lagen var Fredrik Federley och Annie Johansson Löv. Då Johansson på den tiden, men Löv senare. De var alltså sådana nyckelpersoner för att få igenom den här lagen. Och då börjar vi väl närma oss så att säga de här Keynes och Hybe-affärerna igen. Då, börjar vi gå runt där nu? Ja, det har ju blandat här. Så att säga. Ja, jo, men då måste vi, så att säga, innan vi kommer in på det, så måste vi ta upp någonting som låser ner oss, så att vi inte får sitta och hålla på med det här längre. Ja,
Men det, och vi tror inte att det blir miljörörelsen som stänger av oljan till de här servrarna. Nej. För det kommer, kan säga så här, har inte miljörörelsen raderats förut på något annat sätt, så kan vi säga så kommer det finnas en och annan, ja, så att säga, människa med naturgrön basker på, skulle jag kunna säga då, som stänger ner dem. Som gör så att de, ja, de kommer i alla fall konsumera mindre syre själva, det är helt säkert då. Det kan vi säga. Mm. Det är helt bombis. Hur som helst. Hon den där då, vad säger vi om henne? Hallengren, ja, för fan, det här är bra. Jag har, ett ord alltså, så fan. Ja, då, Flohabba. Ja, Flohabba, ja, för fan är om det. Det där är... totalt genom. När hon tar de här selfiesarna liksom, smile-selfies, ja, med... Det är kortet i fint. Ja, vad heter han då? Ja. Ja, hon tar en selfie så där, vad fan är hon? Du vet jag mer, han är utländsk härkomst där då. Ja, hur som helst. Det här går, man kan säga så här då. Det här, om vi tittar upp på den där då, så att säga här, så kan vi säga så här. Det är väl ett enda... precis, här säger hon... Ordagrant säger hon det här. Alltså, va? Om vi tolkar henne då, så säger hon så här. Det handlar i första hand om åtgärder som hindrar smittspridningen, men utan att lägga onödiga begränsningar på sånt som kan genomföras smittsäkert. Det Lena säger här alltså att det handlar inte så mycket om smittspridningen, för den är ju naturligtvis inte så mycket att oroa sig för i de här sammanhangen. Det är vad hon säger så här. Och det handlar om att lägga begränsningar på sånt som faktiskt handlar bara om att begränsa folks möjligheter att kommunicera med varandra. Och skapa olika opinionsbildningsmässiga effekter. Därför att Lena lever i den världen där det är en sak som gills. Det är att ha den allmänna opinionen med sig. Det är hennes verklighet. Det andra spelar ingen som helst roll. Och om det är någon som tror, eller som inte har sett någonting, kan nöja oss med det och säga så här, att hon har ett väldigt löst förhållande till sitt sätt att beskriva verkligheten. Det är frimodigt, skulle man kunna säga. Hon är inte så... hon är så begränsad. Nej, man kan säga så. Hon har fria tyglar, skulle man kunna säga. Så här. Hon är inte så begränsad av verkligheten när hon beskriver. Nej, men så kan man säga. Det är bara så. Hon beskriver lite mer än det. Alltså. Och det kan man ju säga är lite tråkigt. Ja. Faktiskt. Och fattar man inte nu vad det här är för någonting? Ja, det är som sagt, vi kan knappt kommentera det längre. Ja, men det är bara att kolla upp den jäkeln. Alltså, hon har ju förekommit i korruptionsgrejer förr. Hon höll på, var inte hon SSU-ledare och det var pengar där. Nej, men det vet jag inte. Det har inte. Jo, men Anna, hon Crazy Horse, som blev dömd av Rotel 41 där på Allan Kammitz. Vad heter hon? Sjödin? Hette hon inte Anna Sjödin hon? Aha, jo, så hade hon Boström som... Boström och Boström råkade också vara på samma rotel där. Mm. Och så Agneta Blidberg var åklagare där också, rotel 41. Och men det spelar ju ingen roll. De som sitter på positionen skedet... Nu. Det är inte de... Nej. Då, och, det är som det ja, är. Men så ja. Precis. Och då börjar vi väl komma då till Kanarieöarna. Pungstinne Eliasson, ja, Danne han där. Ja. Pungstinne Danne, han är faktiskt en jävla fin kille helt enkelt. Ja. Och han är värd att ta i försvar, tycker regeringen. Så när han, efter han har varit och, så att säga, varit på bögsizing där några gånger då, så då får han jobb på regeringskansliet då. För välförrättat värv. Ja, men alltså, ingjuter det förtroende hos befolkningen. Han missköter sig totalt i förhållande till vad de säger att de ska på med. Å andra sidan så har han ju alltid gjort det liksom. Jo, men vadå? Så också. Va? Han har ju alltid missat. Eller... Ja, visst. Ja. Alltså, självklart. Ja, men det är ju det som är symptomatiskt för det här. Liksom. Att det är ju tydligen det går ut på. Ja, exakt. Jag menar, man gör bort sig på ett ställe som generaldirektör. Då får man ett nytt. Ja. Och ju fler man gör bort på sig, desto fler får man. Ja, men så, och då har man till och med en elefantkyrkogård för de här framstående Stockholmsbyråkraterna. Och sen kommer ni kan sitta och säga vad ni vill att vi inte... Men det här med Stockholmsbyråkrati finns. Det går till och med att slå... Bara googla det för fan. Det är ett begrepp. Ja.
Ett accepterat allmänt, och det är ett smickrande begrepp. Nej, alltså. Det är som Stockholmssyndrom. Det är också ett begrepp, och det är fan inte smickrande. Men alltså, den svenska självbilden är så jävla skev. Så folk kan inte ens acceptera. Mm. Att, även om man får det liksom på näsan slaget. Liksom, så nej, det är inte så. Liksom. Det finns ingen anledning för oss till någon självbildsrevision. Vänta alla bara, vet, det kommer. Alla vet ju att den där Danne liksom, han har varit på Migrationsverket, han har varit på Försäkringskassan, han har varit på polisen, generaldirektör på alla ställen. Ja. Och han lämnade, det var inte bra innan och det var sämre när han lämnade. Ja. Och ingen kommer på tanken att det skulle kunna vara meningen, kunna ha syftet med grejen. Ja, han har bara otur hela tiden, ja, man får en ny chans. Ja, och nu sitter han på regeringskansliet. Mm. Ja, men vad kan möjligen gå fel här? Nej, det är inte mycket. Nej, precis. Och nej, men vi får väl hoppas då att hans närvaro på så att säga, regeringskansliet är avsett att hålla honom på plats och ställe under den tid som återstår innan, så att säga, även Sverige måste ta tag i sitt eget system och systemskicket alltså. Ja, vi tror nog han har stackel på sig. Han har rejält med stackel på sig. Och det vore konstigt. Ja. Det är inte trovärdigt att det är på något annat sätt helt enkelt. Och huruvida han sitter ihop med Federley, det är... Om det kokar ihop så in i helvete. Ja, det kan man ju faktiskt fråga sig. Men, ja. Och ja, var det första gången har de varit där tidigare? Var det mer fler på mötet? Blev de avlyssnade? Blev de självklart? Men, ja. Jo, de är inte så jävla. Ja, det är ju bara. Men Wallenberg umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Så skaldade han. Ja, visst. Ja, och det var ju då på den tiden. Det handlade ju när Gustav V hamnade i vissa utpressningsproblem med Haijby och Torsten Nothin då, som var en av de som grundade de svenska underrättelsetjänsterna, som inte grundades på något regeringsbeslut utan grundades lite av Adlercreutz och Nothin bland annat då. Mm. Och sen det här vanliga gänget då som vi har beskrivit på föreläsningarna då, det är ju samma lilla kluster det här hela tiden, så man behöver ju man nystar lite så här och så hittar man svensk även liksom. Ja, och sen efter ett tag när man har sett dem där i några år eller något decennium eller två, då börjar man ju liksom, då luktar man så här som tax framför gryt, som det sa om en ökände tråd, jag höll upp sig med en katt och en hermelinerna av det, tror jag. Sen tycker jag det är lite roligt med Torsten Nothin, han är inte den absolut mäktigaste politiker vi någonsin har haft i det här landet, och han är nästan helt okänd i allmänhet. Jag står här bakom. Ja, jo, men det här är inte allmänhet. Så det är lite lustigt alltså. Varför fick inte någon lära sig om honom i skolan? Jag har ingen minne av att det var någon snack om någon Torsten Nothin när jag gick i skolan. Nej, för fan. Palme var det säkert snack om. Ja, nej, men det där går ju inte. Det var helt hopplöst alltså. Så är det. Nej, men det går inte. Det där är halvmysigt till mysigt alltså. Det är svenskt. Det är det ju. Ja, och det är ett jävla 30-tal det här som är upptakten till andra världskriget där hemma. Det var, ja, så att säga, de här bakladda gänget där då som höll på med utpressningar. Och det var ju liksom en cirkus utan dess lika alltså. Ja, och utrikesministrarna hette Wallenberg båda två. Ja, och den som satt bakom skrivbordet här på den tiden var väl Christian Günther hette han. Och sen efter honom kommer Östen Undén då. Och det är lite, jag menar, nu är vi ner på 30-talet och Wallenberg finns också. Nu är vi på 2020 och Wallenberg finns fortfarande. Mm. Nej, men de har inte betytt någonting någon gång. Nej, någonstans nej. Överhuvudtaget. Det har bara varit en slump. Det har bara varit slump hela tiden alltså. Ja, ja, så är det. Ja, det heter väl så att i Vesuvio finns så mycket sump. Det kan väl inte bara vara en slump. Inte enbart. Jag vet inte om man menar någonting med allt det här alltså. Ett tag börjar jag misstänka i alla fall. Och nu är det i alla fall dags. Ja, nu stämmer Huawei. Sverige. För att de inte får vara med och 5G. Och det är ju ganska så signifikativt i det här. Det kokar liksom ihop. Nu är vi vid de där jävla telefonerna igen.
Och det där jävla Huawei som vi var inne på från början här, varför det skapades egentligen. Mm. Nu har de nått fram till Sverige. Nu är de där de är. Nu är de där de är. Nu är det inte Ericsson som är i Kina-frågan. Mm. Och att då var det Jacob Wallenberg som häromdagen tyckte att det var väldigt viktigt det här med Kina och så vidare. Mm. Och Börje tycker det är jätteviktigt också. Och Fredrik Federley, han skrev långa gråtande artiklar om att det var viktigt nu att Sverige samlade ihop sig och såg till att det inte kunde ske några strategiska uppköp av svenska företag. Här, du menar att det, vi ska fortsätta och exploatera andra länder som vi har gjort och utsätta dem för lidande och helvete. Krig är det naturligtvis aldrig någon gång som vi har initierat eller instigerat. Det är ju inte så. Nej, faktiskt. Skulle det se ut. Ja, det skulle se för jävligt ut. Så det har vi aldrig gjort. Så kan vi är svenska, för fan. Så kan det inte få se ut. Ja, men för att göra förra smärta till skada då. Ja, så är det väl. Shit, nu kommer hon. Ja. Vem blir då inblandad i utrikesdepartementet i den, så att säga, tilltänkta Biden-administrationen? Det är inte fan vem som helst, inte. Nej, det är ingen EU-entusiast, så kan vi säga. Och redan där kan man ju tycka att hon gillar det, eller Arsenal, bröd gillar hon det, ja, precis. Ja, hon är mera handgriplig än Maria Antoinette i alla fall. Ja. Även om hennes man heter kung i efternamn, översatt Robert Kagan. Robert Kagan, ja. Fuck EU, Victoria Nuland alltså. Är det... Den funderar Biden alltså på att nominera då till en plats i sin administration. Och man får lite intrycket av att han liksom... Man kan säga att alla de här människorna som han nominerar till sin... De har en del att stå till svars för. Ja, man kan säga så här, det är liksom ett uppsamlingshit. Ja, lite på något sätt så får man... I det där läget när man har hållit på så där med dem... Så till och med suttit i House of Sweden, det finaste av allt fint då, när det gäller de här djupa staten-grejerna då. Mm. Men att man så här på gamla dagar, när man ska så där falla för märket och få fallbilar i nacken, de här grejerna. Att man vid det läget då tänker med att man ska så där rationalisera resekostnader, det vill säga föra ihop allt på ett och samma ställe. De får åka samma fordon, så att säga. Uh-huh. Samma transportmedel, alltså, kan man ju säga så här. Samma socialpsykologiska transportmedel kan man ju säga, att det är i alla fall en sak som är säker. Men alltså, Victoria Nuland och Robert Kagan till exempel. Mm. Och Carl Bildt. Alltså, Victoria Nuland samrörde med Carl Bildt, det är inte exakt obetydligt, så kan vi säga. Och, men vi ska göra det här lite värre då, för att när det gäller den här madammen Nuland, så hon var ju hon då, så att säga, biträdande utrikesminister under Hillary Clinton. Och de här två madammerna då var ju, så att säga, Hillary Clinton är alltså, det är samma Hillary Clinton som den här, som är då grunden till det här att vi är det mest Clinton-Soros-lojala landet på jorden då. Det är alla de här som bidrar, postkodlotteriet och hela det här gänget. Alltså det är den Hillary Clinton alltså. Det är den alltså. Ingen annan som heter likadant nu alltså. Ja, det är hon som har en biträdande utrikesminister som säger fuck EU. Sådär, och hon är gift med den här Robert Kagan. Men det blir bara bättre, för de här två, de hängde ihop med en annan lirare, en halvskön gubbe. Och han är också inblandad i de här Burisma-affärerna den här. Och han är inblandad i en massa saker. Han är originell, han är den enda nazijuden, nazistjuden. Som är helt unik uppe. Ja, visst alltså. Han är lite rolig med judekippa på. Och akorna. Jävla lirare. Och det här tyckte inte de ortodoxa var så jävla roligt. Han höll på sådär på Majdan. Han skiter ju allt sånt där liksom. Det är bara någonting han gör. Då skulle han bli explosion då. Eller så utsparkad ur judendomen. Men hur går det till? Han var ju rolig. Han sa, hur fan går det till liksom egentligen? Jag är ju samma då. Trove liksom. Var trove liksom. Ja, det var ju som det var liksom. Kolomojski. Ja. Det här är liksom, det är fan klockrent alltså. Nu är det många saker som går mot sin spets. Mm. Eller som man har börjat säga på War Room. Då börjar man säga, många, det konvergerar liksom, man börjar säga att det, så det går ihop liksom så här. Ja, och det är trevligt att de lyssnar faktiskt på vad vi säger. Det är faktiskt bra. Och nu tog jag in Conny idag bara för att han ändå var här då.
Ja, och då tänker jag, nu kommer vi se om de får tag i någon sån här med så att säga hesröst och tråkig göteborgshumor och sånt. Jag har inte dratt ett enda göteborgsskämt ju. Nej. Hittills. Ja, och då blir det ännu bättre då. När vi trodde att vi hade kommit till finalen så har vi inte gjort det, utan den kommer då i det här. Då kan man säga så här. Den hårda diktaturen har bestämt sig. Nu är det dags. Nu ska frågetecken rättas ut till att bli utropstecken. Ja, det är Alibabas grundare Jack Ma som har varit borta i 2 månader. Det där är allvarligt. Det pågår en utredning mot Alibaba. Den handlar om monopolbeteende. Monopolställningar. Ja, exakt. Och ja, då har myndigheterna sagt så här att de ska censurera då tidningarna. Och det låter ju fruktansvärt alltså. Inte ha det fria ordet som här i Sverige. Här hörs aldrig ett enda ljud om att täppa igen käften på någon. Den här pandemilagen är framförallt inte till för det. Och skulle Ericssons servrar gå ner så kan ni ju glömma och kommunicera överhuvudtaget, ska jag säga. Så, ja, om då. Och miljörörelsen kan ju faktiskt ställa det som krav. Det kan till och med bli så att det blir militanta miljöaktivister som spränger de här servrarna som nu så att säga är legitima mål för miljöaktivism. Våldsam, brutal miljöaktivism. Ja, och i alla fall, nu har de här medierna då fått sig en skylt på näsan då, där det står så här att de ska censurera rapportering om en antitrustutredning av teknikjätten Alibaba. Och det är ju ganska anmärkningsvärt. Man behöver inte vara så där jätteduktig på undersöka saker eller gräva efter saker. Men man kan skriva så här Josef med PH på slutet då. Och TSAI Sai alltså. Och Börje Ekholm och sådär. Det kan man ju se då. Josef Tsai, han är en av de här grundarna. Och det står dessutom så här på Josef Tsai. Innan han, eller så att säga, jobbade på Investor då. För det var ju han gjorde innan han började jobba på Alibaba då. Och det var han sänkte sin lön lite grann också, om man säger så. Då jobbade han på Sullivan Cromwell. Det är samma advokatbyrå som bröderna Dall jobbade för. De som sedermera blev då amerikanska utrikesminister. Och den andra blev då CIA-chef. Också kan vi ta upp det här med Vatikanerna, vi ändå i fart, då kan vi säga så här också att John Foster Dall, han fick en son då som hette Avery Dall. Jag är inte säker på om det var John Foster eller om det var Allen, men skitsamma, en av bröderna Dall fick en son i alla fall. Som jag hette John Foster. Ja, som fick en son som hette Avery Dall. Avery, han är den enda då som har blivit kardinal i Vatikanen utan att vara biskopsvig. Men det finns sådana här gräddfiler där också, om det var någon som inte hade fattat. Det är inte dugg bättre där. Till och med sämre skulle man kunna säga så här. Mm. Och vi tar upp det på en gång när vi har det här. Många snackar om Vatikanen, för Conny och han var helt säker på, han kom här och kaxade om några jävla satelliter häromdagen. Så jag skiter i de där satelliterna. Så jag bara säger en sak, hade de inte haft några stålar hade de inte blivit några satelliter. Dessutom är de avlyssnade så det räcker och blir över de här byfånarna. Och Bernardino Nogar, han är bara liksom, ja, han sålde försäkringar mot att folk skulle bli av med sina tillgångar då till exempel, och sen blev de utsatta för arrestering och hörde sedermera aldrig av. De kunde alltså inte kräva till sin försäkring. En riktig lirare liksom. Han samarbetar hårt med familjen. Vad jävla fina affärer det är faktiskt här. Och jag kan nästan säga så här, jag är helt säker på att vissa fick faktiskt procent på det där också. Det kan man säga så här. Kan man nog utgå ifrån. Ja. Nej, men det är väl inte orimligt. Och då kan man väl säga så här, det hölls ju faktiskt ganska gedigna register på de här tillgångarna då, som sedermera var för, de var ju försäkrade såklart alltså. Och det här försäkringsregistret, det var upprätthålls av någon som var då vad ska vi säga då, företrädde försäkringsbranschen skulle vi kunna säga, och satt i ett visst hulehus då. Ja. Och så har vi tillbaka igen då. Så om det är någon nu som tror att hur vi än går, när allting konvergerar så här, då hamnar vi faktiskt på samma punkt. Det är helt fantastiskt. Det är som det är. Om och om igen. Ja, bara så.
Men när vi ändå är inne på Jack Ma här då, Alibaba och sådär liksom. Man kan säga då, 1917 annars åker Lenin via Sverige och gör revolution då. Träffa högerledarna här. Och i bakgrunden finns Wallenberg. Och nu då liksom 100 år senare. Nu är vi i Kina och rota. Och Wallenberg är fortfarande i bakgrunden. Ja, men då hade han ju redan varit i Kina i 100 år. Ja, nej, jo, då visste han. Var, nej, men de var ju där men redan då. I alla fall installera telefonen. Ja, visst. Alltså. Absolut, va? Ja. Men de är ju där hela tiden. Ja, de kommer tillbaka hela tiden. Ja. Men de har ingenting med det här att göra. Nej. Whatsoever. Och det är inte det större som man kommer gå in genom genom den här italienska affären. Mm. Ja. Och ja. Det är Trump att twittra. Ja, ny administration kommer att bli insvuren den 20 januari. Och så är det ju naturligtvis. Så måste det bli. Mm. För det är många som kommer att få säga. Men att Victoria Nuland och de här skulle vara med i det där. Det är helt otroligt. Och det vet vi av flera skäl. Vi kan säga så här. Durham-utredningen finns. Mm. Det är inte mycket att be för. Mm. Den kommer inte gå bort. Mm. Och det går liksom inte att döda hur mycket sådana här utredningar som helst. Mm. Det kommer inte fungera. Precis som Michael Flynn säger. Släpp den här nu då. Släpp delar. Eller? Ja, och Donald har ju dessutom fortfarande 12 dagar på sig i alla fall. Och avklassificerat diverse dokument. Ja. Och det finns som 9-11, det finns som Kennedy, det finns som det ena och det andra. Och att Carl Bildt tycker att det här är en mycket... Det gör oss glada. Farlig tid. Det är kul. Mm. Det gillar vi. Ja. Faktiskt. Ja. Men alltså... Det är, alltså visst, varje gång man ser honom i verkligheten så känner man ju liksom en sorg över att inte ha en tegelsten. Det är ju vad som... Alltså det finns ju ingenting som skulle motsvara att få nypa till honom i ansiktet med en tegelsten alltså. En riktig högerkrok alltså. Perfekt. Men nu vet man får inte göra så alltså. Mm. Det är skillnaden. Man måste veta att man inte får göra så, men man får ju tycka så. Jaha. Det absolut. Gör ju ingenting. Du får tycka och alltså, tänka vad du vill. Eller? Ja. Du får faktiskt till och med säga vad du vill, men du får inte göra. Ja, och då kommer vi väl in på det där då med vad den här högerkillen sa, eller vänsterkillen sa ju i USA då, att vi måste ju, nej, problemet med de här Trump-anhängarna, eller rättare sagt, problemet med Trump, eller med det här, det var inte, det är Trump är inte problemet, problemet är hur man ska få de här Trump-anhängarna då, hur vi ska liksom avprogrammera dem. Ja, fast han hade ju idéer om att det, ja, då fick man väl sätta dem i fängelse mer eller mer. Ja, slår omskolningsläger. Ja, liksom. Ja. Ja, sådär. Inget nytt under solen. Nej, inget nytt under solen. Det är som sagt, det är vad det är. Och ja, nu är det fredag och nu är det helg och sen är det måndag och tisdag. Och har det någon gång i tiden funnits ett tillfälle, vi kan säga så här, när det är risk för bankholidays och krångel, så är det den här helgen och nästa senast. Mm. Det är alldeles assäkert helt enkelt. Och det är väl inte mycket att orda om att... Inte mycket att be för det. Nej. Och skuldmätaren sitter ju där den sitter. Den är ju som den är. Och den pratar man ju inte helst om i de här sammanhangen. Det är ju lite grann så där. Och ja, att adressera det här ända ner till kärnan är ju vad som krävs för att kunna göra en bedömning. Alltså en rimlig problemformulering som man kan ha, bli lösningsorienterad, så måste ha klart för sig vad fan som är problemet innan man börjar snacka om lösningar. Och har man inte då de här delarna helt klart för sig eller tillräckligt bra klart för sig, då är man inte ens på banan för att ta sig på, eller ta en lösning som är bär åt ja, alltså, rätt håll ens. Alltså. Ja, alltså lösningskvaliteten håller ju samma kvalitet som problemformuleringen kan man ju säga. Ja, det blir visst. Så. Och det är ju liksom ingen lösning att säga så här, men folk vill inte ha det så här, nej, och då är det heller ingen idé att publicera eller så här, hålla på med lösningar som för opinionen är ju allt. Mm. Det är ju så alltså. Mm. Människor som säger så här, men presentera en lösning, om man säger upplysning, då svarar man då, ja, men du säger du har inga svar, och man bara tänker, men du är så jävla dum så du borde ha en skalle nu alltså. Ja, och det är så här. Svaret är upplysning. Mm.
Har man opinionen med sig, ja, då har man, kan man göra det där. Men att säga så här, ja, vi måste ha en transparent ekonomi. Jaha, ja, vad är det då? Och vad innebär det då? Ja, du måste visa alla dina affärer. Allt du gör med pengar måste du visa. Shit, vad populärt det skulle bli. Va? Alla skulle bara, yes, vi kör liksom. Ja, mumma. Jag är på. Men det är inte den reaktionen man får faktiskt. Nej, man får faktiskt inte det. Det är så. Men det är ju ändå så här att ska du ha ett ekonomiskt system som absolut inte går att korrumpera, är det helt transparent, så kan du inte korrumpera det. Så är det bara. Mm. Men det innebär också då att du som enskild individ, att din ekonomi också är helt transparent. Mm. Och där backar ju de flesta. Mm. Och om inte du vill ha det, ja, men då kanske du ska gnälla på att Wallenberg inte vill ha det. Men så. Men när, alltså så här, när informationsrörligheten och informationsklimatet ser ut som det gör, och det är så här, en ännu större del av det moderna kriget än de här 80%, då, ja, ja, men då är det ju som det är då. Mm. Faktiskt. Men vad då ska vi, vad är det som vi ska hemligt och varför? Ja. Ja, alltså det är det man måste fråga. Om du nu inte vill ha en transparent egen privatekonomi, då måste du fråga varför. Ja, det kanske är som så att du köper cannabis för 2000 spänn i månaden. Det är olagligt. Så det förstår jag mycket väl att du inte vill då, att det ska vara transparent. Mm. Men då måste man ju fråga sig, varför det är olagligt då? Ska det vara olagligt? Skadar det folk eller? Då måste man fråga sig det. Du kanske köper barnparbilder för 2000 spänn i månaden. Du kan ju också förstå att du inte vill ha en transparent. Ska det vara olagligt då? Ja, det borde de flesta vara överens om. För det där är uppenbart skadligt. Mm. För de inblandade. Mm. Men liksom, så länge det inte blir skadligt för någon annan än en själv. Nej, visst, har väl rätt liksom. Ja, visst. Det är väl ingen som har att göra om jag vill skada mig själv. Ja, men det, han har väl rätt att ta liv av som han vill. Det är väl mitt liksom. Liv och min död. Eller? Ja. Så vitt det är känt. Ja, visst. Ja. Absolut. Det är bara så. Men ändå kommer man aldrig få uppleva sin död. Ja, nej, så är det. Du kan inte uppleva din egen död. Det är faktiskt... Eller ja, det kanske går, men jag kommer inte på hur det går till i så fall. Jag har fan funderat på det där. Nej, jag kan inte. Så är det. Ja, så är det. Jag vet inte om jag tar lite snabbt, eller? Kan vi... Ah, vadå? Ska vi ta en hel sån? Nej. Men hur länge har vi kört då? Det vet inte jag. Fan, tiden bara går. Ja, men den gör ju det alltså. Ja. Ja, men ta lite snabbt om döden då. Ja, vi kan ta det. Varför du inte kan uppleva din egen död, det är för att det bara finns två alternativ liksom. Antingen dör du och är borta och försvunnen, finns inte längre. Och det kan du, om du inte finns kan du inte uppleva någonting, that's it bara. Och det andra alternativet är ju att medvetandet på något sätt överlever kroppens död, och då dog du ju inte. Så det, då var det ju kroppens död du upplevde, inte din. Du kan aldrig bli besviken på död. Nej, så enkelt är det. Det är bara så. Ja. Det är... Ja. Kanske finns det tredje alternativ, men jag har inte kommit fram till det. Ja, men... Ja, shit alltså. Ja, vi får hoppas att vi får träffas i verkligheten en gång, så ska vi ha de riktigt långa diskussionerna. Ja. Då blir morgonen nästan sen, vill jag säga. Det är sen morgon liksom. Ja. Ja. Och... Ja, vad ska vi säga? Det är som återigen då, tacksamt för allt ni gör. Ja, ett stort tack till er allihopa, alltså, utan er. Då vore det ingenting. Nej. Det är roligare nu än det var för 5-6 år sedan. Kan jag säga. Ja, hur det var för 15 var det bara, år sedan, det vet inte jag. Jag vill inte ens tänka på det. Det var bara jag som var rolig då. Det var ju roligt. Nu är det fler som är roliga. Nu är det fler som är roliga. Ja. Ja. Nej, men vi är tacksamma för allt ni gör när det gäller det här. Och som sagt, kanalen, se till att det sprider sig. Det är jättebra. Och gå över på Swish och Patreon. Fine. Och som sagt, fördjupningen, det är väl så. Det är många saker. Även om ni hör att vi går runt och vi kommer tillbaka till samma. Så att allting sitter ju liksom ihop. Det märker ni nu. Och jag tänkte det var lite trevligt att ni slapp höra mitt jävla mässande hela tiden. Som jag är rätt trött på själv faktiskt. Mellan varmen. Men jag är jätteglad för att ni uppskattar det. Och god jul höll jag på att säga. Ja, eller vad ska vi säga? Glad midsommar, säger vi. Glada 10 dagar i mörkret, eller? Ja, men nu tror jag det faktiskt här också. Att vi är ju här i kärnan, va? Så att det sipprar igenom. Det är liksom inte sådär skitsmått att... Ja,
Ericsson och Saab sitter med fingrarna i den här historien i Italien. Det är ju så dåligt alltså. Och kopplingarna är ju, ja, som sagt, som ni förstår, är ju rätt så betydande. Men alltså, ni kan ju fördjupa det i alla de här sakerna. Varenda jävla bokstav vi säger kan ni... Ja, någonting som vanligt kan ni hitta det på bloggen alltså. Ja, och någonting som indikerar att det är väldigt dåligt, det är just det att du hittar dem överallt, men de har inte nämnts någon gång ännu. Ja, liksom, det är bara vi som pratar. Det är bara vi på hela planeten. Det är ett mycket, alltså, mycket dåligt tecken. Alltså. Ja, mycket, mycket dåligt tecken. Mm. Och det är ju så att säga, om vi kan ta det som våra alternativa medier. Ja. Det är ju katastrof alltså. Ja. Och att dessutom på en del håll har man till och med jobbat. Ja, men alltså shit. Och det är som klart först. Det är först som sist alltså. Om man befinner sig i det här systemet och skadar systemet, då kommer systemet att skada tillbaka. Det är helt säkert. Ja, det alltså, måste, man det. Har det. Inte fast statligt jobb och håller på och eller försöker välta systemet. Det händer inte alltså. Ja. Ja. Det är bara så. Ja. Varför skulle systemet tillåta det? Det är inte det som systemet går ut på. Nej. Liksom. Det och om, ja, så sagt. Men det här börjar ni greppa så jävla bra så det är inte klokt. Och det är glädjande att se. Nej, men vi tackar väl för det här och sen så säger vi att nu kommer ljuset från verkligheten. Ja, ja. Trevligt. Vi går, även om det är 10 dagars mörker så går vi mot ljusare tider. Så är det absolut. Ha det bra. Okej, trevlig helg.